Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021 del tävling 2 från Linköping, spelat på Rydskogens discgolfbana. Finalrundan här, front 9, mitt namn Anders Olofsson. Och jag är Henrik Nordberg. Ja, och nu ska det sista rundan här. Jajamän, mycket spännande. Ja, och så här ser det ut. Ja, påspelade. Det är jämnt, men Christian Bengtsson leder 22:e par. Ett kast efter honom, Robbie Willman. Och sen har vi Linus Karlsson och Max Rigitnig som är delade 3 år 20 under par. Så det är en helt öppen historia det här. Ja, det är kul att det är så här jämnt i alla fall. Verkligen. Ja. Hål 1, 74 meter par 3. Mm. Spelas lite grann upp för en, över en liten krön på en berghäll. Och sen svänger ju hålet höger egentligen hela vägen fram till kor, kan man väl säga. Ja. Och här har vi då ledaren Christian Bengtsson som är först ut. Mm. Ser ut att hålla linjen bra. Mm. Ja. Och får en lyckosam kick väldigt där. Väldigt bra ground play där och lägger sig under korgen mer eller mindre. Det är bra. Jättesnyggt. Ja. Så har vi Robin Willman. Ja. Stylish som vanligt. Väntar på att vinden ska lägga sig, antar jag. Mm. Ser att det blåser en hel del i grenarna. Oj. Mm. Lite för rakt och ja. Inte direkt någon höjd heller. Nej. Han var lite tidig i släppet där. Mm. Och så är det Linus Karlsson. Hörs att det blåser? Mm, det gör ju det. Och Linus träffar också tidigt träd där. Då får vi se om Max kan använda informationen och precis har fått av de andras kast och justera lite grann. Mm. Kastar sin väldigt fina forehand. Bra där. Och dansar sig fram till korg där. Ja, mycket stenar där som ligger runt korgen som gör att det tar stopp. Ja. Det är inga fel att använda sig av dem. Nej. Om han nu gjorde det. Mm. Robin lägger fram. Uff, och han går bra, för det. Bra bid av Linus där. Ja. Och det där är ändå ganska så långt. Ja. Det är inte det där. Nej. Då är det par på Linus. Ja. En enkel tap in här för Christian. Mm. Birdie också. Snyggt. Och birdie på Max. Och par på Robin Willman. Ja, tidigt. Ja. Är det ju. Men Christian då en birdie. 23 under. Utökar sin ledning lite grann. Och Max nu fatt Robin. Precis, precis. Hål 2, 126 meter par 4. Mm, in i skogen där man kommer befinna sig ganska länge nu. Och här handlar det om att trixa fram en disk förbi en hel del träd kan man säga. Och hålet svänger ju ganska mycket höger också. Mm. Hela vägen fram till korg egentligen. Oj, vilket fint flyt han får på den där disken där. Hamnar lite till höger om fairway, men lite tight, men jag tror inte han ligger farligt långt in där det, därifrån ska det gå. Nej, inte så. Hitta på någonting. Nej, men precis. Mm. Max går forehand här. Såg ut som den tog i någonting. Mm. På nog inte riktigt den faden invänd, förlåt, höger där som man Nej. Vill heller, utan det är lite rakt där. Men därifrån har han ju ändå en forehand. Jag tror att han också ligger riktigt skapligt där ändå. Robin kastar hög ani med putter.
ser väldigt bra ut. Han får lite en bättre kick in emot fairway där också. Ligger väldigt nära Christians disk, skulle jag gissa. Såg jättebra ut. Och Linus kommer också gå Annie, men han gör det med något bredrimmat istället. Går högt, gör en mycket vinkel. Och håller den sig där. Ja, titta. Där ligger han bra. Där är fram. Det går ju upp där lite grann. Ja, nu såg man inte när kameran vred upp sig, men precis bakom så går den ner lite grann. Just det. Gör också. Men så att det är inte många meter kvar till green därifrån. Här ser vi att Christian tvingas att falla ut i... Ja, inte något jättekul läge egentligen, men... Nej, men det gör han bra. Ja, det gör han. Oj. Ja, det hade varit coolt med en igel här på hål 2, alltså från det där läget. Ja. Det hade varit helt sjukt. Alltså. Ja, riktigt mäktigt att se. Robin. Lite nosat, faller vänster. Mm. Men det är inte långt till kolv. Det är inte farligt långt. Det är ett väldigt fint inspel där av Robin. Ja. Max däremot har ju lite stökigare väg fram. Mm. Måste han gå runt? Mindre granarna där ser ut att täcka ganska ordentligt. Han gick rakt igenom. Men... Ja, då var det något annat som klappade ner disken istället. Då. Men härifrån ska väl ändå kunna pitcha fram för att få med sig ett par utan problem. Då. Ja, ger den där ett bid. Definitivt. Ja, på korgen var han också. Även han. Ja. Det här är offensivt spel från start här. Det är kul att se. Mm. Ser vi att Linus, han ligger till och med nere framför den där upphöjningen. Ja, den liten klack där. Han fastnar bakom. Han med. Ribba ut. Nu har vi tre stycken som har varit... Två som är på korgen för igel här. Det är mäktigt. Ja, synd att inte någon gick i. Ja, det har varit coolt faktiskt. Ja, men fin birdie från Robin där. Ja. Och likaså från Christian efter att ha skippat av korgtaket. Ja. Ja, det är häftigt att se. Ja. Och här är det Max då som petar par. I en parputt. Mm-hmm. Och Linus, enkelt i för birdie. Ja. Mycket snyggt spelat. Ja. Tre birdies och ett par. Det är lite tidigt på rundan för att prata separationer och sådär. Det är ändå... Precis. 16 hål kvar. Så är det. Så är det. Så att det är allt jämnt. En väldigt jämn historia det här då. Det är det. Mm. Hål 3. 136 meter par 4. Ja. Skulle väl säga att det är också en relativt snäll parsättning. Men... häftig inledning. Riktigt coolt med de här högstubbarna här. Det upplevs ju ganska luftigt när man ser det så här. Men man får komma ihåg att det är... Väldigt mycket stammar som man ska ta sig förbi. Ja. Men Christian går över alltihopa istället. Ja, han tänker inte på att gå igenom någonting. Så att... Han gjorde ju en bra lösning. Mm. Ska se Robin här då. Oj. Den kicken såg inte så kul ut. Men, tog ju tidigt. Den hade ju jättetryck i den. Ja, i det kastet. Det var ett riktigt offensivt kast. Mm. Det var nog ett försök att vara där nere vid korg, tänker jag. För Robin har ju definitivt 136 meter i armen. Så det... Ja, det har ju... Det har väl alla de här fyra. Ja, det skulle jag gissa. Nästan. Och Linus, ja, han gick kom inte ens igenom den här portalen. Nej, han tog det stopp väldigt tidigt för. Ja. Max då... Lågt, tyvärr. Ja. Men där ute är det inte skippvänligt. Det är det inte. Nej. Ja, det... Nu gick det lite fort med kameran, men det är inte mycket som är skippvänligt. Nej. Med tanke på rötter, även om det är kanske hård mark, menar jag. Ja. Ja, scramble-spel. Mm. Därifrån ser det inte ut att ha speciellt mycket väg fram till korgen. Nej, det ser svårt ut det där faktiskt. Och Robin då, kan han få ut någonting därifrån? Går forehand roller?
Det är ju bra. I regel ett kast som gör sig lite så halvdesperation då. Men ja, han ställer den där borta i den där lilla slybuketten. Kommer ju där. Långt fram. Ja. Jättebra. Heter... Jag tror nog att han säkert kan pitcha fram någonting där. Absolut. Men därifrån jag tyckte han den där rollen gjorde han ju grymt bra. Ja, ja, oja. Oja. Max där smiter ut lite grann vänster. Trasslar in sig. Ja. Träd. Ser ut som att det är Christian som har fått sin disk bäst placerad på första kastet. Han går putter och här. Och andra kastet. Och gör det fantastiskt. Otroligt fint inspel där. Ja. Och det här är Linus. Och den där tar stopp väldigt tidigt. Nu har ju Linus alltså kastat tre kast. Ja. Ja. Kämpigt för Linus här i inledningen då. Eller ja, för sig. Birdie på förra hålet är väl inte så illa pinkat och var ruggigt nära eagle. Men här har han det tufft i alla fall. Ja, mycket fint inspel. Med tanke på att Christian som var i, eller ja, han är ju ledning fortfarande. Vad var det när de startade? Tre kast till Linus, två till Max och två till Robin. Det gör ju att han rycker lite grann. Ja, men det där parräddningsförsöket är inte dåligt från Linus. Han är på korgtaket där. Linen är helt perfekt. Disken är bara 2-3 decimeter för högt kastad. Det är bra försök. Ruskigt nära marginalerna har de inte med sig tyvärr. Men de, här märker man att nu går de i princip för allting här. Och det är ju jättekul att se. Offensivt spel är alltid trevligt att få beskåda. Ja. Ja, det var Linus i för bogey. Ja, det här blir lite separation efter det här hålet. Det blir det. För det där är par för Robin. Ja. Och det här lär väl bli en birdie för Christian, gissar jag. Om det inte blir något riktigt klavertramp. Men det blir inte. Och Max i för par. Ja. Då plockar Christian lite kast på hela gänget där nu då. Ja, 25 under nu. Robin, 3 kast efter, 22 under. Max, 21 under. Och Linus är ju 5 under. 5 efter, ja. 20 under då. Men han har en bit kvar upp till toppen nu, Linus. Det har han faktiskt. Hål 5, 4. 150 meter, par 4. Jajamensan. Och här är det ju ett lite lurigt avslutning på hålet då, med det här vattnet väldigt nära korg. Ja. Och första kastet är också väldigt mycket ett placeringskast då. För man ska väl fram någonstans, vad kan det vara? 80, någonstans 90. Ja. Och sen svänger hålet ganska så tvärt höger. Ja. Och sen har man ju det här vattnet som du nämnde till höger om green. Och det är inget fräscht vatten. Ser det inte ut som i alla fall. Och det är ju dessutom OB då, i tillägg till vad det gör med scoren så att säga. Så att, nej, där vill man ju såklart inte vara av flera anledningar då. Men jag tror att Christian la sig väldigt, väldigt bra där. Här har vi Robin då. Ja, för det är ju otroligt fin turn. Det var jättefint där. Mitt i. Det där är väl så mycket sweet spot det kan bli, tror jag. Ja. Jätte, jättefin kast av Robin där. Max får iväg den här också på något som ser smått fantastiskt ut. Ja, fejdar vänster lite grann. Och lite fade kanske. Ja. Så det var väl okej. Okay. Ja, men därifrån så är det ju en rak linje. Mm. Om jag inte missminner mig helt och hållet så tror jag att det ligger någon dropzone. Ja, det kanske kan göra. Ja. För jag tror inte att det är en tee. Nej. Det ligger någon sorts form av platta där nere i alla fall. För jag tror Gustav Dahlén hette han väl under runda ett, var ju där inne. Ja, just det, det stämmer. Och han fick ju fram disken jättefint genom att bara kasta rakt in emot green där.
Ja, Linus kastar ju prick lika bra som Robin. Och de ligger bara någon meter ifrån varandra där. Snyggt. Väldigt fint. Här ser vi att Christians kast var lite kort. Ja. Yep. Apropå att... Ja, på sina ställen här i Rydskogen är ju marginalerna ohyggligt små. Ja, yep. Helt rätt. En meter hit eller dit kan göra väldigt stor skillnad alltså. Ja. Så det... Ska vi se vad han har här, Max? Här ser inte alldeles enkelt ut. Nej, men det finns en gata. Han stod lite för långt till vänster. Mm. Så att... Ja. Mm. Trasslar in sig några grenar där, men... jag tänker nog att pitcha fram något för par ska väl inte vara allt för klurigt därifrån. Nej. Linus, hur offensiv vågar du vara härifrån, tro? Jag tror han kan vara ganska offensiv i det här läget. Han är ändå lite... Han har också. Vinnarskalle. Ja. Ja, det där gör han ju fantastiskt. Jättefint kast av Linus där. Jag tror han tänker också fem kast efter. Ja. Det, nu måste han ju sätta han lite press och höja sitt spel. Absolut. Och framförallt våga. Ja. Visst, det är en liten sarg där mot vattnet. Mm. Det kan vara 2 decimeter kanske. 20-25 centimeter. Ja, men precis. Max högt. Ett par brädor där som ja. Ändå sätter stopp för någon sån disk som kommer riktigt lågt då. Mm. Ja. Ja, snyggt inspel. Hitta linjen emellan. Det är definitivt ett bit på korgen det där också. Ja, ja, ja. Och sen framförallt så hittar han ju fram emellan träden där. Mm. Lite så beskedligare run av Christian. Mm. Man har ju paret inom väldigt komfortabelt räckhåll. Yep. Och här har vi då Robin. Nej, det lågt. Är lite låg den där. Ja. Han är inte nöjd med den. Mm. Max håller ut för par. Yep. Det här är Linus för birdien. Mm. Yep. Den är hopplöst förlorad för övriga, så då blir han ensam om det här. Mm. Och det behövde han. Ja. Med tanke på väldigt viktigt. Placeringen. Ja. Och par på Christian och Robin. Tre par och en birdie. Mm. Och det var Linus som inkasserade birdien. Och är nu i kapp Max. Ja, 4 efter är de. Ja. Ledande Christian, 1 efter Robin. Så det är hyfsat tajt där om tredjeplatsen i alla fall. Ja, får vi se om de rår på Christian under rundan här eller hur det här utvecklar sig. Spännande är det hur som helst. Hål 5, 113 meter par 3. Precis. Är ju längdmässigt kanske inte några större problem för någon av de här. Men det är ju en ruff som är inte att leka med. Nej. Och så är man lite off-linjen här och får någon liten träkick då ligger man riktigt stökigt. Ja, och ser du träden, de grenverket buktar ju in. Ja. Så det blir, går ju lite... Ja, det gäller verkligen att hålla sig på linjen här. Ja. Linus är lite av den där linjen. Mm. Den där törnar över lite mycket va? Japp, yep. Och går lågt. Mm. Tyvärr. Strax utanför cirkeln va? Ja, det är lite saker som sticker upp där borta också. Ja, det är en ganska stökig fairway ja, får man lov att säga. Det är några stubbar och grejer som behöver... någon meter upp. Här ser ju bra ut om den inte börjar törna nu helt plötsligt här. Kommer tillbaks lite grann men den går alldeles för långt till höger. Den gör det. Max nu då, kan du kompensera här vad de övriga har varit ute och sladda lite på tro? Den där går också höger. Mm-hmm. Och den kommer in
kom den tillbaks. Jag såg inte om den... Oklart var den där tar vägen faktiskt. Ja, inte riktigt. Men den där inne är ligger ju gissningsvis inte så bra i alla fall. Det, den slutsatsen tror jag nog att vi kan dra här utan att full koll på detaljerna. Ja. Ja, det behöver vi inte alltid ha. Ja, ett väldigt galant inspel av Linus. Lägger sig under korg. Ja, och här har vi... Ja, det här läget var inte helt oproblematiskt. Nej, oh, det tar stopp tidigt där. Ja, gjorde det, va? Mm. Oj, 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 vad fint det såg ut, va? Från första vinkeln där såg det ut som att den var väldigt mycket på väg i. Men ja, eller hur? Men ja, ändå ett väldigt galant kast av Christian där. Mm. Oh. Jag på, ja. Rimmen i alla fall. Ja. Bra försök från det avståndet och det läget då. Ja, ja. Men det lär väl tyvärr då bli en bogey för Max här då på hål 5. Är det här Robins andra? Ja. Ja, det är det. Då gick det ju hyfsat bra, det utkastet ändå. Okej där ändå. Ja. Sprätte inte in farligt långt. Men visst, det var ju långt till korgen istället då. Ja. Och den seglar han förbi och har den här lilla returen nu för att få med sig paret härifrån då. Ja. Och det grejer han ju väldigt bra. Ja. Så, då var det klart. Och Linus och Christian har ju bara, ja, kan bara spela klart hålet här helt enkelt. Inga större utmaningar kvar för dem då. Inga konstigheter. Nej. Ja, just det. Max ska håla ut också, ja. Där har vi, det är bekräftat att det blev en bogey också. Och par för Linus Karlsson. Mm. Mm. Stökigt hål, precis som du sa. Ja, strulare än väntat faktiskt. Men det är det där, det är man lite ofta. Ja, en liten touch hit och dit. Så är det ju, den som fick sämst touch var ju Max. Ja, lite oflyt där faktiskt. Mm. Hål 6, 87 meter, par 3. Spikrakt, smalt. Ja, det är det man behöver veta om det här. Kasta en putter och för rakt så är man där framme. Ja. Men... sen finns det ju lite grova tallar där längs vägen som gärna sätter stopp för den där flygturen då. Ja, men som du sa, rak linje. Mm. Och liten, liten säger jag, grov tall. Ja, Linus har väl ändå lite flyt där, för han är ju ganska mycket av linjen direkt där. Men ja, disken jobbar sig fram ganska långt och... via en kick tror jag att han ändå ligger rätt så skapligt. Sen är det ju såklart inte det resultat som var målet med kastet. Nej. Men det hade kunnat bli mycket värre om hans disk hade kickat höger till exempel. Ja, men det ser bra ut. Det här ser väldigt bra ut. Kommer den har tillbaka, lite flyt där runt några tallar. Men ja, parkerar hålet. Men det är ju som att titta, om du ser så är det liksom två vägar att gå också. Ja. Jo. Så att det är antingen vänster eller höger, och mitt i står det väl två tallar. Ja. Typ i linje med varann. Mm. Eller om det var tre. Två eller tre. Så Robin hittar fram då. Nej, titta. Oj, oj, oj. Men där... men det där också... Jag tänker sen reaktionen på väg fram såg väl inte helt tok ut. Trots det resultatet menar jag. Nej, men precis. Disken typ hajsrar sig liksom runt eller vad man ska säga. Där efter den där träträffen och jobbar sig faktiskt ändå hyfsat mycket framåt. Och så jag tror att han ligger... hyfsat, va? Precis som Linus. Helt okej trots det som händer då. Och Max griplock är väl snudd på den där. Såg ut som det. Mm. Ja. Fin liten handledsknyck bara. Liten en aning vänster, men det ser inte ut att vara så långt. Nej, jag tror inte det där är så farligt långt. Nej. Okej, då har vi Linus. Som kommer gå för korg. Det får vi väl tro. Såklart. Ja, det gör han. Varför inte? Ja. Nej, han har ju jättefin känsla i sina kast. Ja, så det att, kan man lugnt säga. Att den känslan är det verkligen inga fel på. Nej. Och titta, ja.
såg glödhet ut först, men lite kort. Men jag tror det är väl liksom lite så där halvbid, halvt lägga fram. Liksom, och så. Den disken hamnar ju bredvid Max-disk. Ja. Det är inte farligt långt. Nej. Par på Max. Ja. Och här hålar de här gossarna ut sina par och Christian väntar fortfarande på att få kasta sitt andra, så han ligger väldigt nära. Det kan vi vara överens om. Där är det par på Robin. Och där är Christian framme med sitt läge. Och han gjorde ju ett väldigt fint kast från tee här, bevisligen. Och får med sig en birdie. Ja. Också en viktig birdie, för det är han ensam med om här nu då. Så han håller i den där ledningen. Det gör han verkligen. Ja, han sa till mig, som vi sände live, så sa han inför den här rundan att jag är glad om jag håller Linus bakom mig de 4-5 första hålen. Det har han lyckats väldigt bra med, för han leder ju faktiskt med 5 kast över Linus. Ja, det och när rundan började så ledde han med 2. Så att ja. Han löser det här väldigt bra hittills. Hål 7, 114 meter par 3. Och det här är ett häftigt hål. Det är ett häftigt hål. Men det är väl 141 meter, inte 114 tror jag. Nej, jag vänder lite. Ja. Ja, där har du, 141. Där kom det rätt, ja, precis. och på runda 2, då gjordes det en hel rad med birdies här faktiskt. Så det var... Men det kräver lite arm för att vara där framme. Det gör ju det. Om man inte gör som juniorerna. Ja, en roll var det, va? Nej. Linus Fred, va? Ja. Han... kastade roller och la sig ju supernära korgen. Det var ett helt otroligt kast från junior-SM som var där då. Mm, precis. Linus kastar någon Halo-disk. Kan det vara en Destroyer eller möjligen en Wraith, tror jag. Ja, den kastar gick ju bra i alla fall. Ja, det är en bit kvar till korgen. Smäller ner den där lite kort där om kullen kan man väl säga. Eller precis där kullen börjar på att jobba sig upp mot korgen. Kan det vara 8 meter, 7? Även om något sånt kan jag tänka mig. Jättefint kast. Ja. Yeah. Robin. Han ser bra ut där. Nice flippa där. Kommer den här att börja på att fejda in nu då? Visst gör den det. Ja, han också bra stopp där. Lägger sig någon meter lite närmare än vad Linus hamnade. Yep. Jättefint kast från Robin. Oj. Oh, den där tror jag inte. Det kommer ha chansen att komma tillbaka. Nej. Oj, men den jobbar sig jättelångt in där på högersidan av fairway. Det där var ju inte så där superskojsigt för Max då. Nej. Får han visa upp ett bra scramble-spel igen? Det kommer han få göra. Ja. Christian då. Ja, visst. Ja, lite otur med... Ja, men det får ju ganska bra roll tillbaks. Det såg runt. Ut att vara på väg åt någon väldigt trist håll, men det löste sig ändå. Ja. Ja, Max, nu får du visa hur scramble-spelet är. Ja. Oj, ja. Lite trist markreaktion där, men... Precis. Men därifrån har vi sett förut att det inte är helt täckt. Nej, tätt, eller vad ska jag kalla det? Från det hållet som kameran lite snabbt visade liksom vart Max disk tog vägen, så är det ju hopplöst tätt ut. Men det är nog nästan som en liten tunnel där under de där grenarna. Ja, har vi där. Ju sett det förut. Ja. Så att Christian är för par i alla fall. Jajamän. Oj, oj, oj. Döende lövet och sen en kick in i korg. Ja. Det går inte att få i den där... putten på ett lösare sätt än det där. det ser ut som att Max ska hamna lite knixigt för han strädlar ju ut. Ja, det kan man säga. Det var nog ordentligt, inte sådär jättebra som vi nog kanske... Vi snackade upp läget lite för mycket nyss. Se vad man kan hitta på här nu då. Ja. Och det är för paret. Det är för paret, ja. Ja. Snyggt. Titta. Grym putta Max där. Mm-hmm. Lite nosa på den. Och det kom den igen. Mm. Okej. Okay. Det var inte jag beredd på, men snyggt var det igen. Ja, det var det verkligen. Robin då, titta vad nära han hamnar på efter sin drive där. Riktigt fint kast. Yep. Ja.
Jajamensan, bra birdie. Ja. Fick vi med oss två birdies här ifrån hål 7. Mm. Det är Linus och Robin. Linus nu 22 under och Robin 23 under. Han är ju där, ja. Ja, fortsatt Christian i ledning, de 26 under max. Mm. Ja, lite efter då. Christian fortsätter spela väldigt, väldigt bra. Alltså. Det gör han. Mm. Hål 8, 189 meter, par 5. Ja, hyfsat luftig fairway får man väl lov att säga. Men skogen runt omkring är ju inte så snäll. Då, så... Nej. Och så svänger det ju. Ja, svänger först höger och sen så fortsätter vi lite grann vänster efter. Ja, det, vänster och sen lite höger igen. Och ja, sen har man ju korgen här som står nere i en gryta. Ja, men precis. Så det är väl de här placeringskasten man behöver ha känslan på då. Ja. Och vi ser att här... Linus går ju putter från 10 här. Och här finns det ju igelchans. Det såg det... vi ju från juniorgänget när ja, de men precis. De tryckte på. Gick ju hyggligt offensivt på det här hålet kan man ju säga. Det kan man säga. Det är Linus också. Han lägger det hur bra som helst. Titta. Det där är nog så mycket sweet spot det kan bli faktiskt. Ja, och därifrån har han en rak linje in mot själva grytan och korgen. Precis. Ja, det där var jätte bra kastat. Mm. För man inte minns helt fel så tror jag att Linus Fred var i de krokarna där. Ja, jag vill också minnas det. Robin? Den här ser ju ungefärligen hur bra som helst ut också. Ja. Jajamensan. Lite... Det är väl lite tajtare på vänster. Nej, men titta där. Han, nej, det är ju ett okej läge. Det är inte samma raka linje men det är fortfarande som du sa helt, ja, det är öppet. Christian går där mellan tallarna. Snyggt. Men det blir ändå lite snävt där inne på högerkanten då. Max, ja. Han, han är inne i det där träd. Samma linje som, som Christian där mellan tallarna. Men touchar den bort lite grann då och får en ganska stum kick rätt ner höger då. Mm. Kastar överallt. Oh, han landar precis framför det där. Okej. Ja. Har väl ändå en rätt så skaplig väg fram därifrån va? Absolut. Christian då, vad kan han hitta på härifrån? Han hade i alla fall tillräckligt med mark så han kunde ta en liten ansats. Ja men absolut, han kan ju kasta ett... redigt kast, ja, så att säga. Det precis. Kan han göra. Så han får lite tryck i det hela också. Ja. Och det här är Max tredje kast. Det är det. Ja, det är det. Men här har han bra chanser att nå korg. Alltså. Mm. Eller vara där nere på green eller vad vi ska kalla det då. Ja. Bra tryck i den. Gå tajt där. Och lite skip framåt då. Ja, det behöver inte så mycket skip. Nej. Ja, det är en tester för birdien här nu. Definitivt. Ja. Och putta kan han. Det kan han. Och Linus då. Titta, här ligger han efter sitt första kast. Det är ju smått otroligt hur bra han gör det där första kastet nu då. Ja. Och vad gör han med det andra? Lämnar det lite kort där. Ja. Och det är definitivt en tester där med, i och med att det är höjdskillnader att ta med i beräkningen. Ja. Robin går lite bredare. Ger den ändå en ganska ordentlig hajsevinkel. Kommer ju ner där i... Titta, han är innanför cirkeln på 2. Och det är som sagt en par femma det här hålet. Så här kan vi nog kanske få se något lite spektakulärt för Robin. Från Robin. Mm. Häftigt. Kul. Mm. Christians tredje. Ja, gör det jättefint. Någon meter från korg. Yep. Det här är max för en eventuell birdie. Och det här är långt. Oj, oj, oj. Vilken putt. Ja. Titta hur de bara får farten framåt där och seglar rätt i kedjorna. Ja, det var snyggt. Ja, jättefint. Och det här är Linus för hans igel. Ja, det här är faktiskt ett tredje kastet. Det är hans tredje kast det här. Och jag tror inte han lägger fram. Nej. Nej, det gjorde han inte. Det blir igel. Smicker iväg, den får inte en lätt S-linje. Så ja. Här bara...
Ja, helt otroligt vad snyggt han gör det där. Det är två skapliga puttar från Max och Linus här, får man lov att säga. Det kan man säga, utan att överdriva. Och där nere så är vi, ja, precis. Här ligger Robin, också för Eagle. Ja. Sätter han den så har vi fem under på det här. Vart är den femte spelaren? Ja, precis. Ja, det är helt sjukt alltså. Helt galet. Nu har två Eagles och en birdie och här ligger Christian för birdie. Ja, det gör han. Är det superstarframe då eller? Vad ska vi kalla det här för starframe? Fyra då? Spelare gör sex under på ett och samma hål. Ja, det är helt sjukt. Alltså. Det är helt sjukt. Ja. Då kanske man kan tycka att när du spelar på den här nivån, då skulle det vara par fyra. Ja, precis. Eller som du säger, vi har sagt förut, fyra och en halva. Ja, men precis. Det är väl en sån halva kanske då. Ja, men ser vi att Linus nu bara är tre efter Christian. Och Robin är ju... efter. Ja, ja visst. Häftigt. Visst. Så det fightar till sig. Ja, sista hålet på frontnian. 65 meter, par 3. Mm. Spelas ju något upp för och sen är det ju tight. Hela vägen upp till korg. Det är trädprick överallt. Så, ja, det är det. Eller att hålla sig där i den där lilla korridoren då. Ja. Yeah. Oj, ser bra ut. Det här ser ruskigt bra ut. Kommer den? Oj, oj, oj. Snyggt. Vad fint han fick disken att vika in också och undvika träden. För där uppe är det riktigt smalt. Ja, häftigt att se. Robin då, får vi se om han kan följa Linus där. Mm, den där behöver flippa över lite grann, vilket den inte gör. Nej. Men tillbaks. Nej, det han inte göra det riktigt. Den gör inte det. Jag tyckte den såg ganska fin ut faktiskt. Ja, absolut. Det är... men den hinner inte riktigt jobba sig tillbaka som sagt. Nej. Vi får se om Max då. Det är riktig birdie att ta. Nej. Det är väl fortfarande fysiskt möjligt så att säga, men den är ju definitivt tuff kan man precis säga. Ja. Det kan vara nog knappt att den var fysiskt möjlig. För det där var ett riktigt tufft läge. Men vilket scramble-spel. Det är ju högsta klass på den. Absolut. Inspelet. Absolut. Väldigt fint kast från Max. Från ett svårt läge. Christian har vi där. Ja. Ska inte vara några problem för honom? Nej. Robin då, har du en till sån här lång och fin putt i den nu då, eller hur är det? Ja, men nu går det ju upp för. Det gör ju det. Ja, korgtak. Ja, de är dansa på de där korgarna, det tycker jag. Är ju så nära. Ja. Christian får med sig par där. Ja. Han väl räddar upp riktigt bra. Titta, där är det birdie på Linus. Ja. Den är viktig. Tätar ju till inför back nine. Det gör ju det. Det är hyfsat het avslutning på, eller på front nian här av Linus. Birdie, eagle, birdie. Det är okej. Okay. Ja, det är en over turkey. Ja. Kan man väl kalla det då. Eftersom vi inte har några andra namn riktigt. Precis, precis. Ja, då har vi spelat klart frontnian. Mm. Christian 27 under. Och Linus och Robin 25 under. Max 21 under. Men fint spel. Ja, verkligen. Både Christian och Linus har ju gått 5 under par här på de här 9 första hålen. Ja, så de spelar glödhet faktiskt. Ja, vi har mycket att se fram emot. Back nian. Mycket spännande upplösning. Ja. Absolut. Tackar för oss då. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag är Henrik Nordberg. Och vi hörs. Yes. Okej. Okay. Hej.